Elektroautomatik erbjuder total entreprenad. Vi skapar effektiva lösningar som skapar en tillgänglighet på tid. Våra smarta lösningar ger en effektivitet hos kunden. Mot en kund som vi har i bilindustrin så har vi byggt en virtuell station för drifttagning och testkörning där vi använder robotstudio i kombination med andra mjukvaror för att simulera. Det speciella med vår lösning är att vi använder de riktiga mjukvarorna för att simulera alla delar av anläggningen och kan provköra och manipulera och testa utrustningen innan den byggs. I vår virtuella station med robotstudio så har vi även stöd för att använda VR-teknik. Och med VR-tekniken så ser vi att kunderna lättare kan se och bilda sin uppfattning om hur utrustningen kommer att se ut i verkligheten. Och därmed kan vi få in tidigare synpunkter från kunderna. Kunden tror vi ser ett behov av att minska sina risker, både tekniska, kostnadsmässiga risker och tidsplansrisker i sina projekt. Och de får kortare och kortare ledtider och mer behov att kunna prova och verifiera saker i ett tidigt skede. Genom att vi har gjort en virtuell drifttagning offline innan den fysiska drifttagningen så kan vi minska tiden för den fysiska drifttagningen med 1-2 veckor. Vi ser potential också i VR-tekniken att man kan använda för utbildning av operatörer och utbildning av egen personal. Vi ser att intresset för virtuella drifttagningar är stort och vi tror att det kommer ge ringa på vattnet till andra branscher också. Jag ser fram emot att få jobba med den virtuella verkligheten, att få in det i vårt arbetssätt, att möta kunder virtuellt i ett tidigt skede. Det ser jag som en spännande framtid.